Smörgås innan. Ja. Vi gör ju gröten här då. Ja. Det är hemvärnet som står här. Ja, och lockar på det. Ja, visst. Lågtryckspanna. Mm. Så fort så folk blir förvånade. Det är ju stora ja. Mängder också som kommer. Precis. Thank you.
Alltså, nio. Nej, jag vet. Då han bara kunde skjuta, eller jag vet. Men vi får skriva. Då vi ser. Ja, och det här är Vita frun som fanns i verket och som ibland kunde komma som var ett förebud om kanske olycka eller att det skulle hända någonting. Eftersom inte kvinnor var välkomna i verket, det var en arbetsplats för bara män och att man trodde att det förde otur med sig. Och det har konstnären valt att göra så här. Och runt omkring de här mörka figurerna så är det smederna som jobbade här. Och som konstnärerna valt att tolka på det här sättet. Som också finns. Som konstnären har gjort så. Att det här är en sko, samma som den som de som vinner Let's Dance-tävlingen får. Och det är Kjell Engman som har designat det priset då. Det här är toppen på masugnskransen. Här fyller man på krossad malm, kol från kolfacken där och kalk. Och sen när man hade fyllt upp den här med den mängd som skulle vara då, så kopplar man i de här öronen, drog upp det här och släppte ner en hel omgång till masugnen, en smälta. Ha ha ha.